redo? Ja, jag är redo. Tack för din donation i alla fall. Johan! Nej, alltså vi kör nu. Alltså, vad gör ni? Johan! Sluta mesa igen. Boom, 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 boom! Det är Halloween och det är pumpa time in the house! Så, reglerna är väldigt simpla i dagens stream. Vi har Johan på min vänstra sida! Och även Jonas på min vänstra sida! Häng med, Mattias. Jo. Va? Det är competition, vi ska se vem som gör det. Så, deltagarna är redo, ta fram er pumpa och börja hugga in! Jonas, en spindel! Åh, hur fan! Reglerna är väldigt simpla när det kommer till spindelpumpa. Och det är egentligen bara att köra sina pumpor så det blir bra. Yes. Och ni där hemma i tv-soffan ska givetvis vara den som, de som bestämmer vem som ska vinna. Vi kommer göra en poll i slutet. Precis. Johan eller Jonas, ta fram din pumpa och ta fram din pumpa. Yes, oh, jag är så taggad. Alltså du vet, jag hade svårt att hitta grejerna. Men jag tror bara att den här inte är så mogen. Eller jag vet inte. Ja, men de ser ut så när de inte är mogen. Alltså nej, men det är så. Alltså, de fick inte ens en rund pumpa. Kunde ni inte köpa en rund pumpa? Nej, men kan du ta den här pumpan? Nej, vänta. What the fuck? Oh, jävlar vad du nämnde. Så, nu har vi en rund pumpa. Alltså, fuck. Kan du klämma den här till en annan färg också? Jag kan försöka. Ja, alltså grejen är, antingen är det en annan färg eller annan form. Okej. Okay. Okej, du vill ha en annan färg. Ja, jag vill helst ha som liksom... Karikar! Shut up! Vad? Jävlar, det gick! What the fuck? Okay. Det tog slut på mycket av mina krafter. Jävlar, what the fuck är det här? Hur gjorde du det där? Jonas! Låt bästa man vinna! Oh my god, det här kommer bli jättekladdigt. Nej, kladd. Jo. Nej, kladd. Det kommer inte bli kladd. Men ingenting på golvet. Alltså, ni köpte inte ens runda pumpor. Nej, men det finns inte. Jo, det finns. De skapar inte runda pumpor längre. Jaha. Ja, i fabrikerna menar du? Mm. Jaha. Ah, ja, då kör vi. Pumpafabriken. Ja. Ska vi köra eller? Ska vi... Ah! Ja. Den här pumpan... Fram med kniven! Fram med kniven! Hur gör man? Ja, man gör ett hål här. Man ser nästan... Man gör ett litet lock. 13x13 cm. Alltså... Vadå 13x13 cm? Alltså var försiktig nu när du drar... Ah! Alltså. Okej, nu står vi upp lite här. Nu får vi se vad... Hej! Vad fan var det? 25 bitcoins! Hej! Tack så fan för dina bitcoins! 25 bitcoins! Jävlar vad mycket pengar! Miljoner kronor och du bara... Hej! Ja, men är ärligt. Men vad fan gör du nu, Jonas? Jag hugger bara. Ja, men du gör det. Men det blir jobbigare att göra sådär. Du kan ju bara göra en hexagon. Du behöver inte göra en rundlig. Kan någon i chatten säga till mig, aj! Nej, stack du dig? Nej. Jag är klar, Johan. Jag är klar. Nej, jag är klar. Ja! Jag är så klar så jag kan ta min kläderna, Johan. Får lukta, får lukta. Det luktar kräks alltså. Lukta. Kräk, många. Åh, det luktar kräks. Men, alltså, helt ärligt. Oh, har pumpor någonsin varit gott? Alltså, nej. Att det är en delikatess här eller någonting? Nej. Nej, det är spöken. Jag skrek så mycket att det ramlade. Vad gjorde du fan? Eller så var det spöken. Vad fan? Vi har ju ingen respekt mot spöken då. Nej, det är ju så här morotar. Ni vet när man hämtar sallad i matsalen så är det så här morötter. Och de ser alltid ut som så här. Hallå, kolla innan ni... Kolla så jag lock funkar också. Obviously funkar det. Det är som att vi skar ut dem precis. Jo, men ni har ju grävt på sidan och så. De är ju perfekt form. Men skojar du? Nej, det var en i chatten som jag har ingen... Ja, men alltså, man kan inte gräva i det här. Nej, det var inte jag. Det var en i chatten. Ja, du chatten, fuck you. Ja, alltså hur kan de inte sitta på? Du får inte ens på din. Ja, men för att jag snurrar ju tills den är... Du är såhär... Så. Sätter fyrkanten i cirkeln. Alltså va? Vi ska inte ta något här längst upp. Vi ska inte ta någonting här längst upp. Burgi! Jag ska karva ett hål här. Sån här video. Åh oh, nej! Så här, ta. Ja. Vill du testa? Vill du känna? Yeah. Oh, what is that? Come on. Is that your peepee? Nej, det är pumpkin slice. Pumpkin slice. Åh, vi fan vad mycket pumpkin slime. Du gräver ju med skeden. Ja, varför tog du en sked om vi inte ska gräva med det? Det är sant. Ja, det var du som hämtade. Jag har liksom tagit en paus nu i 5 minuter och jag får ändå ut mycket snabbare. Alltså, du bara skvätter. Kör med fucking sked. Men jag är klar. Jo, nej, det är ju jätte... Vadå? Det är svinmycket kvar. Det är tomt, typ. Finns det papper? Nej. Va? Har du inget papper? Du behöver inte papper. Eller jo, du behöver papper. Men jag ska skärma kniven. Ja, men gå upp och hämta det då. Här har du ditt jävla papper. Ja, oh, tack. Vet du vad ROI är någonting? Nah. Alltså return on investment. Så det jag gör är att när jag... Så käkar jag upp det sen. Så den näringen jag förlorar i nyttningen äter jag så att jag får mer näring.
ni seriösa nu eller? Vadå ni? Det är bara jag som var så cool som gjorde så. Ge inte Jonas någon cred nu. Nej. Ah, ja, jag är klar. Redo för att skära upp min jävel. Hur ska vi göra det här då? Det känns ju jätterisky. Att skära en pumpa. Ja. Ja, det är ganska ond. Tänk om han får ond. Alltså det här är verkligen, the risk to reward ratio är verkligen noll. För det är såhär, vi sitter med knivar och kan liksom skura upp. Råka bara slita och så är inälvorna liksom. Ja, för att göra en jävla leende pump. Okej, men ärligt, ska man göra en design? Ska man liksom kolla på typ internet efter en design? Jaha, så du tänker kolla efter en mall så här som du bara ska gå? Ja, efter. Som du gör på dina jävla Minecraft-hus. Så du ska fuska alltså? Jag tänker bara gå efter... Jag ska inte fuska, men jag ska gå efter liksom... Jag ska ha en liten mall. Fan, hans öga blir ojämnt jämfört med den andra nu. Kolla här, jag har gjort ett öga, men det andra kommer bli helt ojämnt nu. Ska man inte måla på den först? Jo, jag försökte typ det, men det blev ändå inte rätt. Ja, men alltså måla med en penna. Men kan jag också få en penna då? Det är lite coolt att han har slime, det där, eller ritt nu chatten, det här är nog fan en bra idé. Kolla här, det rinner ut lite slime ur hans öga. Jag tänker, det kan vara en cool grej, eller? Rata det gärna 1-10. Minus 2, vad fan är det om? Så jävla shit det var inte. Nu snackar ni skit. Ska du inte vara med och skära lite pumpa? Va? Ja, det är slut med YouTube och nu ska han leka så jävla vuxen. Ja. Jag ska inte vara med och skära pumpen. Det är inte min vibe riktigt. Vad var det för ord du började använda nu? Det är lite käckt. Ja, det är lite käckt det där. Alltså, åh! Jävla gris. Ja, ni kan få se halva min design lite fort så här. Där har ni halva. Kolla noga nu så att ni kommer ihåg så här. Boom. Den kommer se beast ut. Och jävla får se. Men du kommer få se sen. Varför får inte jag se? För du sa ju att du var som tittarna. Ni får se. Ja, men varför är du noga? Du kan bara gå runt och kolla när jag gör det, men du... Nej, men jag vill inte gå iväg. Nej, du vill inte visa dig, för du vill liksom visa att jag är inte med på sociala medier längre. Nej, men lägg av. Fuck you. Som man inte säger på Twitch. Åh oh, nej. Ja, nej men man får faktiskt inte det, så jag ska inte säga. Va? Får man inte säga fuck you? Johan är sur efter sanning eller konka. Men vad... När körde vi det senast? Nej, jag vet inte. Det var väl inte... Det har vi inte gjort någon gång på YouTube. Eller va? Så jag vet inte, de har säkert träffat oss i verkligheten nu. Det någon gång. Men Jonas, du måste ha ögonbryn. Men jag är inte klar. Nej, men du har inte ens ritat ögonbryn. Man måste inte ha ögonbryn på en jävla pump. Nej, men det ska ju vara att den ser sur ut eller ledsen. Alltså, det behöver man inte göra. Om du kollar på min så kommer du fatta varför man inte behöver göra det. Jag vill inte kolla på din för den är så jäkla ful. Nej. Så säger du. Åh! Mannen! Ta det lugnt. Vad tycker Jonas om han slår till kniven. Det var ett prank. Flyger ner på mig prank. Kolla på han. Den här blev lowkey ganska bra. Jag ska bara ransa ur han lite. Men är du klar med det? Nej, men jag visar lite progress. Du har inte visat någon progress. Nej, för att jag gav dig kniven. Jaha, du menar att jag trodde du menar så här, du har inte kommit någonstans. Ja. Ja, men ska jag visa frågan? Nej, men jag gjorde det, men du behöver absolut... Okej, men jag visar en sekund. Bam! Inget utkräftat med någonting. Nej, jag vet inte. Men alltså, Moa, helt ärligt. Jag blev fan lite besviken, för när jag snackade med Moa så frågade jag henne om hon gillar att gå på spybar. Och hon sa nej. Men sen i varenda jävla video på svarade 28, då är det alltid en fråga om spybar. Du är en jävla spybar, va? Du är en jävla spion som går på spybar och sen säger att du inte går på spybar. Och jag vill säga det till er tittare, att jag har ett litet hat för spybar, för att jag tycker att det är lite för hybridspersoner som går dit. Och anledningen var varför man får komma in där är på din Instagram. Om du inte är 23 eller vad fan det är, så kan du visa din Instagram och komma in. Det är cringe. Jag måste åka. Va? Jag har en plikt. Han har en plikt till sin jävla Göteborgskille som han... Det är lite käckt, va? Ja. Har lite plikt sådär, va? Akta dig nu, du väger från... Akta dig nu, ärligt. Det är en kniv, man. Det är lite käckt. Ja, han har gått runt hela jävla veckan och sagt, det är inte käckt, nej. Bara för att hans jävla chef på fucking... Får jag säga vad du jobbar alltså? Nej, det är väldigt. Men där han jobbar i alla fall. Han jobbar på ett väldigt så high security ställe liksom, typ FBI så här, typ så. Och den chefen har typ lärt han 3000 nya Göteborg-ord eller något. Jag vet inte fan. Det är lite käckt, va? Det är lite käckt, va? Lyssna på han, alltså fucking käften. Du är bara avundsjuk. Alltså hur gör man mjuka svängningar på en pump, jävla? Alltså din kommer fan bli beast, alltså min är mer så här standardpumpan som man liksom... Ja, jag har alltid en design på min. Alltså någon som alltid träffar på klubben typ. De, alltså, såhär, ja. Ni är riktigt partypumpa om man säger så. Partypump, det gillar vi.
Ej, det här kommer ju se sjukt ut. Det kommer se vist ut. Alltså jag tror legit det kommer se bra. Det kommer legit se vist ut. Det är lite bördigt va? Det är lite bördigt. Ja, bördigt också, just det. Det är någon ny grej du har börjat säga. Nej, alltså allt det här har jag sagt på skämt innan. Men det är först nu du reagerar på det. Vadå skämt? Men jag har sagt, är du bördigt? Ja, det har jag dock sagt mycket. Nej. Jonas, det kan... Jo, det har han faktiskt. Ja, men nu säger du det seriöst. Nej, men... Ja, det är som dock. Ja, men det är skitcheckt att man kan använda de här orden liksom. Ja, det är skitcheckt. Fuck you. Du vet jag. Det var ett skämt. Du vet att det kommer ändå. Bus eller godis? Det blir bus ikväll! Alice? Mm. Ni borde göra ASMR samtidigt. Ja, vi kan göra lite. Jag kan göra lite ett ASMR-segment här nu, okej? Okay? Nej! Åh! Oh! Jag kan göra ett, men inget mer än så, okej? Okay? Det här låter ju ingenting dock. Nej, det är inte så mycket kladd liksom. Man vill ha det här. Okej, men tyst. Penetrerar vi. Ah. Sen skar vi. Hallå, du får göra ögonbrynen längre. Det ser ju helt sjukt ut. Vadå? Det ser inte sjukt ut. Okej, chatta. Ser det här dumt ut? Ja, det där ser jättekonstigt ut. Det ser ju helt sjukt ut. Va? You're talking mad shit right now. Ja, men okej. Men om ni ska hålla på vidare, då kan jag gå. Nej, då går jag ärligt. Alltså, man vill ju inget annat än att bara pumpa den. Ja, jag vill pumpa dig. Va? Jag vill också pumpa den, ja. Pumpa min pumpa? Ja, exakt. Du har ju en egen pumpa. Ja, men jag, alltså... Man är en lekon. Jag hade behövt pumpa din rumpa. Pumpa din pumpa. Pumpa din nej. Pumpa. Nej! Inte rumpan, Jon. Nej, men jag sa fel. Det bara flög ur mig. Ja, men du kan inte pumpa mig nu. Eller, nej, inte nu. Ah, du skojar. Eller du vill inte pumpa det. Nej. För alltså, jag trodde du menade alltså, pumpa mig. Och då obviously ja. Eller obviously nej. Nej. Ja, nej. Ja, nej. Du är verkligen fan. Vi är live. Jag får hålla för mig. Alltså, vi är live. Ja, jag vet. Men vi kan inte prata. Vi kan inte ta det här live. Då får du ta det som en liksom, raggningsplikt när vi har stängt av. Ja, exakt. Men du tar ju det nu. Så jag fattar inte. Alltså, mannen. Alltså, ärligt, när vi åker go-kart så får du fan ta det där nästa gång. Alltså. Absolut. Ja, fan, jag skulle behöva mer pumpa inspirations. Det är väl för sent att ändra design nu? Vad fan? Nej, men alltså om jag ska lägga till någonting. Alltså så här ögon, öron. Näsa, mun. Ögon, öron, näsa, mun. Oj, jag hade kunnat ha en stjärna som är öga, men är det inte för sent nu? Okej, progress pick. Bam! Bam! Progress, 1, 2, 3. Bam! Det är bara ett hål. Jo, men då ser ju det vita också. Oh, så det är vita. Pusha keys med en sex i latina. Tror han har gjort det? Press X to doubt. Jag tror att han inte har pushat någonting. Inte ens P? Ja, jo, P pushar han ibland. Kolla, jag gjorde istället en stjärna som öga. Low key beast. Skriver du någonting? Alltså, du läser ju inte chatten. Nej, men jag försöker ju hitta, du sa att ja, men leta upp lite grejer på Google. Och så gör jag det, och sen så när jag väl har gjort det, då får jag skit för att jag inte kollar chatten istället. Det är så mycket jag ska göra och så lite jag hinner göra. Jonas! Oh, jag älskar när man är goofy. Ja, bara riktigt goofy. Jag älskar när man är goofy. Jag får be om ursäkt för mina stön. Men jag är rätt manlig av mig. Nu måste jag gräva i pumpan igen. Det är så mycket kladd här inne. Ja, hela mitt golv är fullt med pumpa residue. Ja, men tänk positivt. Då kanske det växer en pump. Det blir en pumpafarm. Ja, på mitt jävla golv. Can I be your Discord kitten Jonas? Kitten? What? Discord kitten? Jag vet inte vad det betyder. Hilda frågade ju om det, vad det betyder. För hon blir kallad av en kille det. Vill göra Discord kitten. Men det betyder att han är liksom basically simp för dig. Fast han ser dig mer som en kattunge och inte som en gudinna typ. Fattar du? Så här, hon fattar ingenting så jag ska simpa för henne för att hon är så gullig. Så fucking cringe att skriva det till någon. Nej, alltså jag kan inte säga mer än att jag är fan nöjd alltså. Du har suttit och snackat skit om ditt jävla verk hela jävla... Nej, men alltså jag tror jag har varit för insecure about my pumpkin. Nej, alltså jag är nog klar alltså. Lite dåligt ljus här att visa exakt, men han ser spooky ut alltså. Jag tror att någon nu kanske blir... Nu kommer någon lämna det där också. Ja. Gör ett tick A på baksidan. Men nu fan ska jag göra en goofy röv? Bro, jag vet hur en goofy röv ser. Du kan använda min röv som reference. Ja, kan du ta upp en bild då? Goofy röv. Vadå ta upp en bild, Jonas? Ta bort kameran och ska jag visa. Okej, Jonas. Den blir fan ganska färd. Okej, den där är färd. Shoddy a little baddy. Shoddy a little pumpkin. Nej, men. Nu. Om någon kommer in där, då kommer någon lämna direkt. Goofy, ja, asshole. Ja, ska vi göra Halloween remixes på låtar då? Pumpkin, oh. Du säger att de skulle lämna när jag svarar det. Åh, fy fan. Vänta, just det, sen så släcker vi och så sätter vi ljus i såklart. Ja, var det ljus? Nej, jag tror inte det, fuck. Det skulle vi haft. Mattias är ledig. Ja, Matte! Matte! Tjena! Du skulle inte kunna dra till Coop och köpa ljus.
Nej, för vi håller på att livestreama här. Det var ditt val att inte vara med, så att nu får du... Men... Jag har inte. Häng med Johan i så fall. Men vi... Jag måste göra klart min pumpa. Köp sån här småljus, du vet. Jo. Men snälla! Nej, maschaller. Eller nej, det är för... Nej, det är för... Det ryker så mycket. Köp en liten... Va? Men du kan ju inte bara sitta i soffan hela kvällen. Du kan ju göra någonting. Jag hör att han snackar med fucking baby. Nej. Alltså, K.O. David Goofy Pumpkin. Oh my god. Goofy Pumpkin time. Goofy Goofy Och så ligger den jävla Monkey. Nej men vad fan. Ah ja. Lite skit rensa magen, Johan. Inga problem. Du borde ha en prosit. Nej, jag ska ha en prosit imorgon. Du ska fan inte få mina jävla idéer. Det är lite... Jävlar, man. Sen varje gång... Nej, det får ligga kvar där i golvet. Jag orkar fan inte. Johan, kan du beatboxa Better Call Saul? Better Call Saul? Wow! Kan vi få lite applåder i chatten? Wow, vilken jävla show vi har. Kommer mer requests som ni tyckte det var bra. Här är han. Och äsen blev så här. En god liten röv. Där hade man allt... Uff. Kan vi köra lite typ bäst eller coolare sesh? Oh, bäst eller coolare sesh. Det gillar jag. Få av Elias Afén eller ge Pontus Rasmusson. Nej, alltså grejen är så här. Elias Afén verkar ganska... Det verkar inte som han duschar, tror jag. Nej, han känns väl. Så jag tror det är bättre att ge Pontus Rasmusson. För de säger ju inte vad man ska ge. Alltså det är klart man ska penetrera då. Ja, men... det... Men man kan köra med kondom och... Han är ju rätt. Alltså måste man välja mellan någon så väljer man nog. Nej, va? Alltså... Missförstår ju mig. Jag menar han är rätt fin. Nej, alltså rätt. Rätt för ja, dig. Men alltså Elias då fall. Eller Pontus vill jag ha. Vad är det? Ge. Elias eller? Ge. Vem vill du ge? Pontus. Vill du ge? Balle. Mm. Ja. Du då? Nej, jag säger nog för samma. För att det känns som att Elias är alldeles för... Ja, men det alltså, känns som Pontus fast... känns som att han duschar. Ja, Pontus kanske är greasy. Men jag tror fan han är en showerboy ändå. Ja, jag tror att han duschar två gånger per dag till och med. Jag tror till och med att han kör morgon. Sen på kvällen, då har han liksom gjort challenge. Du vet, han måste duscha. Ja, det är sant. Verkligen varit uppe i varv så här. Ja. Sprungit efter föräldrarna som... Ja, som är arga för att han har gjort någonting som de inte vill. Det är vad du säger vi såklart. Men... Om ni vill göra min Minecraft-server så går ni in på den här hemsidan. Om någon vet vad jag gjorde där och klippar det där, då kommer du få se vad jag gjorde sen. Ja, ha lite mindre följare än dig och så får du vara helt själv då. Oh my god, kan de klippa det där? Det var två laugh emojis som sköt ut från mina ögon ner till golvet. Va? Nej, det var som att jag så här gjorde laser vision med laugh emojis. Kolla, nu skickar de nya här, vi ska se om det kommer igen. Det där var mer som att du ville... en ursäkt så här för att... Ja, skicka mer! Nu ska jag fånga emojisen och göra... Okej, om ni sätter min mun nu... Alla spammar emojis. Om ni sätter min mun nu, då är det coolt. Kör vidare. Prata med Sim. Ja, den var ju nästan där. Nu har jag klippet, tack. Men är du klar med en sinneskrig människa? Alltså hur länge ska du hålla på med din pumpis? Ja, men jag vet inte, din ser så clean ut så jag vill också ha en så clean nivå. Brr! Han är farlig! Vakna med The Voice! Ah! Du skrattade på mig! Hur mycket morötter som är kvar? Det där är inte morötter, Johan, det där är... Alla vet att det är morötter. Varför var din så mycket mer torr och god? Varför? Nej, jag tycker ju tvärtom. Din är ju jätteclean. Ja, men alltså min är goofy inuti, alltså den är så mjuk och äcklig. Slimy liksom. Boo, han är rädd. Nej, farlig menar jag. Jag är rädd. Jag blev lite rädd när jag såg din pumpa, måste jag säga. Alltså jag hoppar till alltså. Goofy asshole. Goofy production. Okej, okay, men vad sa du? Alltså vad är det? Alltså vad är det? Vad, varför kollar du på mig? Nej, för att det ser ut som att du gjorde... Nej, det gjorde jag inte, Jonas. Du ser fel för du har konstiga ögon. Fattar du inte? Nej, men jag... Vem skulle fucking hänga med en fucking pumpa, Jonas? Alltså, det var inte det. Bara någon det dum var inte, det var jävel inte, som... Det var inte ens det jag trodde att du gjorde. Jag trodde du skulle bara äta ut av den eller någonting. Jaha. Nej, men det är klart att jag inte ska äta. Eller alltså... Det är snart dags för att vota. Reveal. Ja, reveal och för voting time. Ja, yep. Jack-o'-lantern.
Tänk att det är det vi gör nu, Jack och Lantern. Och jävlar, det där blåa hela min mind precis. Ja, jag tänkte inte ens på det. Det är ju det Jack och Lantern är. Ja. Eller så tar vi bara på pumporna på huvudet och så kan vi köra och gå till Nether. Ender. End. Jag fuckar upp det. Ja, Jonas kommer vinna. Jonas kommer vinna. Jag ser just nu att Jonas kommer vinna. Ja. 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 Han har inget bajs i sin. Alltså, hur kan du inte ha bajs i din, Jonas? Du har inga morötter i din. Alltså, jag har för mycket bajs i min. Du har inget bajs på din. Nu. Jävlar vad du snackar skit här, Johan. Nu tändas tusen juleljus. Aj, aj! Fuck, vad varmt är det? Aj. Jag skojar inte, det är för mycket bajs. Aj, det brinner! Johan! Fan gör du? Jag skämtar inte bara. Men du höll ju på att brinna upp. Ja men alltså vadå, kan du blåsa upp den själv? Det var ju inte så att jag... Ja du, varför gjorde du inte det? Det var ju det som var pranket. Okej, men då släcker vi ner här innan vi vänder dem. Helvete! Helvete så jävla skit! So done! Åh, Micke, din är bättre! Nej men nej, jag tycker din är... Nej! Alltså den här är mer traditional, men jag gillar fan den här alltså... Estetiken. Exakt, den är liksom different. Different hits different. Okej, men då släcker vi ner då. Och så sätter vi på spooky ass music. Oh! Okej, nu kommer the big ass. The big ass. Yes, ska vi köra? Ja. Då gör vi en liten turn. 1, 2. Åh! Vad syns? Varför lyser det så dåligt från... Nej, men din är bra ju. Vinkeln på ditt hål, tror jag. Det är det som gör att det blir fuckat. Kan man se live-resultat? Ja. Vad fan vad ni har röstat på Johans? Hey, what the fuck, chatten? Jag såg en som var längre än den andra. Jag tänkte, är det min nu då, jävlar? Vadå, hur fan kan ni säga att... jag blir så här mad nu att jag inte vann. Nej, men alltså, va? Hur fan är det möjligt? Nej, men nej, jag skulle faktiskt säga det. Att så här, i ljuset då gillar jag min mer. Ja, för den har mer men, kontrast. Ja, men i mörkret så gillar jag din bättre. Ja, min kropp är pumpan, kolla. Ja, det är så här pumpad direkt. Ooky scary pumpkin. Hur fan? Hur fan? Tjena. Han tittar in i studion igen. Välkomna in! Du fucking pruttar på Gatsby! Du fucking pruttar på Gatsby! Vad helvete gör du?